Hallå och välkomna till körkortssidan.se. I det förra avsnittet så hade vi en video där vi visade när Johanna Nordström körde en körlektion, och i baksätet så hade hon William Spetz. Så har du inte sett den, så tycker jag att du ska gå in på våran kanal och se den videon. I det här avsnittet så kommer du se Johanna köra igen, och i baksätet så har de gruppen Det vet du. Och hon ställer några lite obekväma frågor till dem under körlektionen. Häng med! Det känns sådär. Sådär. Ja, jag är lite nervös. Kommer inte ihåg. Jag behövde ha kopplingen igen, va? För att kunna starta. Kan du inte ens det? Jo, men det var ju Ska vi verkligen åka med er? Det var ju jättelänge sedan. Och gasen är höger. Aj, aj, aj. Jag går ut. Nej, men det är bara att det kommer bilar här nu. Och den, akta nu, för fan, det kommer rätt. Bilar. Har jag på rätt? Ja, Johnny Lohol. Och den ska ner. Just det. Ja. Är det på rätt? Akta stenarna. Oh, jag blir nervös av dig. Killen, vi hoppar ur. Okej, men jag har med mig... Har du inte bälte på dig? Oj. Men vad brukar ni säga? Ni säger alltid druduttu innan. Ja. Vill ni köra en sån? Okej. Tjena, det här är... Druduttu. Det vet du. Och hur känns det att sitta här i bilen? Obehagligt. Det kändes bra innan, men nu blir jag lite nervös när du frågar om vad gasen är. Det kändes bra innan du frågade var växelspaken sitter. Ja, men det... Oj! Välj en relationsstatus på Facebook. I ett förhållande, komplicerat, öppet eller singel. Ni kan ju... Ja. Jag skulle säga så här, komplicerat. Nej, men nu får ni svara allvarligt också. Ja. Ja. Alltså... Om ni skulle ta en relationsstatus idag på Facebook. Ja. Men, ja. Vad hade det varit då? Alltså, skulle man vara ärlig? Eller skulle man ta den som man skulle ta? Det är frågan. Det vi har är ju... Jag skulle säga att, skulle jag vara ärlig hade jag skrivit öppet. Men skulle jag ta något hade jag skrivit singel. Det var läskigt att åka. Men det är ett bra moment att ha när man ska svara på frågor. Var lite rädd. Tänka på annat. Då kanske man råkar... Då säger man ju lite ärligare, tror jag. Mellon! Ja. Hur var det? Skitkul. Det var jävligt kul. Nu blir det stopp. Pin. Motorstopp framför kameran. Måste jag ha i kopplingen där? Ja, precis. För du säger olika alltid när jag ska Nej, det tror jag inte. Kan ni berätta lite om Mellon? Hur var det? Var det kul? Det var kul faktiskt. Det var jävligt otippat, tycker jag. Att du var med? Ja. Tycker du? Ja. Det var ju lite otippat. Dra nästa lapp. Okej, spännande. Du har gjort så jävligt pinlappar. Men vad säger du? Det kanske inte är jag som har gjort lapparna. Turné, hur kul är det egentligen? Ja, hur kul är det egentligen på riktigt nu? Helt sant. Är det inte lite... Otroligt kul. På riktigt. Men ni, jaha. För att jag känner så här. Jag hade nog inte tyckt att det var så jättekul. Men jag tror jag vet vad du tänker. Du tänker att man är en sån som åker och så är det publiken inte ens glad att man är där. Och så står man bara och kör lite. Nej. Vi har en publik som tycker det är kul att vi kommer dit. Så det blir så jävla roligt att träffa dem och spela för dem. Men kör ni kryssning också? Ja. Ja, det har vi kört. Hur är det? Alltså det är jätteolika. Ja. Typ sist spelade vi på Viking Line på en måndag. Då var det liksom barnfamiljer och unga. Medan vi också har kört på så här 100% party. Det är 48 timmar till Riga. Med fest i varje hytt. Och sen har vi också kört på typ student... Men kryssning är kryssning. Det är helt olika. Men det är klassiskt så här, lite coola gänget tänk och så kör de på kryssning nu. Men alltså alla artister kör ju på kryssning. För det första så är det också bra betalt att köra på kryssning. För de betalar bra och sen så får man en lyxhytt var. Och så har man gott i gott på middags. Vet du vad som är på rummet på hytten där? Nej. Champagne naturligtvis. Champagne naturligtvis. Ja, men ni dricker ju jävligt mycket. Fast vi gör inte vi det. Vi dricker nog ofta, jag men inte mycket. Jag ser hela varje dag. Ja, men det är för att du ser vår story. Om du var där så hade du sett att det är typ 4 sekunder man är het i ett klipp. Men hemma dricker vi mycket vatten och läsk, energidryck. Ja. Nej, men på giggen så här, det blir inte som att gå ut varje gång. Du vet, om man går ut och kör en hel kväll,
med polare så här, vi ska gå ut, då är det liksom, då kör man förkrök och sen så går man ut och så dricker man ännu mer där och så här. På gig, ja, då är det typ så här, vi sitter typ en timme i logen, dricker lite grann och gör roliga klipp på Snap så här. Och sen så är vi på scen. Och sen så är ju klubbar ute i Sverige, de stänger ju typ 2 oftast. Så då slutar kvällen med 2. Vi kollar NBA på nätterna, så när vi är hemma går vi lägger oss senare. Så det blir en konstig bild om man ser vår story liksom. Den är ju larvig, för vi är ju såhär... Det blir inte bakis till exempel på turnén. Nej. Inte? Nej. Det är så mycket. Vi har ju blivit det såklart, men nu är det lite lugnare liksom. Så det är bara lite grann. Vi smuttar lite på champagne naturligtvis. Vad är grejen med Didi Hunk? Ja. Ja, det är, han är Didi Hunk. Han är en kung. Det är faktiskt ingen grej. Men... Ja, fast vad är grejen med att ett, han pratar inte. Han har ingen tröja på sig. Och han bara är med. Han är vår Didi. Han är ju... Tor är ju bara med. Didi nu får ni ge mig ett bra svar. Vad är grejen? Varför pratar han inte? Vet inte. Det vet vi inte. Men att han inte har tröja för att han inte vill ha tröja. Det är ju medveten grej att han inte snackar. Nej. Hon hade ju förskrivit frågor i den här lådan. Och allt handlade om Tor och Didi Hunk. Frågorna var bra. Tyckte det handlade lite mycket om Tor och Didi Hunk. Ja, väldigt mycket om Didi Hunk. De frågade inte så mycket om oss, förutom om våra pengar. Nej, obehagligt om Didi Hunk nästan. Jag tror att Johnny Lal är kär i Didi Hunk. Jag tror det. Om jag kör sönder den här bilen, hade ni teoretiskt sett kunnat swisha mig 1 miljon då? Var? Och det är svar jag faktiskt. Jävlar. Man hade ju mått. Ska du köra eller? Ska du köra? Fan, jag jävligt fixerade Didi Hunk, Johnny Loll. Men, har du honom på Facebook? Jag har ju inte det. Ska hon gå över nu? Akta eller? Nu för fan. Hon har en hund också, det skulle vara så jävla tråkigt. Jag tycker Isabella Skorupko är skön. Vem fan är Isabella Skorupko? Vet du inte vem Isabella Skorupko? Har du inte koll på James Bond heller? Nej. Jävlar. Johnny Loll alltså. Johnny Loll. Men vad tycker din familj om det ni gör? Det är våra största fans. Nej. Jo, de ser allt. Alltså till och med, alltså mamma googlar tror jag. Kanske 5 gånger i veckan. Det är riktigt, det är för att bara se om det kommer läskigt hur mycket de följer oss. Ja. Så hon kommer säga snart, jag såg det där i bilen. Johnny Loll, ska inte du ta körkort snart? Åh jävla tanter. Bra. Fan, nu kommer det bilar. Hur ska jag starta? Aj. Det där var sista gången. Ja, nu går jag ut. Vänta, hur gör jag nu? Jag kan inte komma till att starta med bilen här bak. Jo. Nej. Självförtroende. Uff, jag får panik. Räddar. Oj, arg. Han var jättearg. Arg. Det är riktigt fint att bli arg på någon som övningskör som råkar. Jag tyckte det var synd om Johnny Lolle. Det är inte kul att få motorstopp sådär. Speciellt inte när vi sitter i bilen. Speciellt när det blir kö bakom. Ja, folk tutar och var riktigt sura och skrev såhär. Och förbi såhär. Ja, och jag hörde någon som skrev typ såhär, styck tillbaka till Twitter! Vi måste faktiskt säga det. Läraren. Vilken kung alltså. Lugn, glad, gillade våra skämt. Bra tålamod också. Skrattade faktiskt några gånger när vi skojade. Hon fick ju sådär motorstopp några gånger och då höll han lugnet. Mm. Och tog över körningen. Fan, det här kommer inte gå bra nu. I de här lägena måste du tänka positivt. Jag tycker så jävla synd om den här bilen bakom mig. Dö om man krockar. Hur mår Tor egentligen? Det är faktiskt en jävla bra fråga. Vet inte. För att på riktigt, det är så många som tror att han inte mår bra. För att ni har så speciell jargong med varandra. Så ibland så kan man tro att han... Mår piss. Ja, men lite. Hur mår han? Alltså, Tor mår väldigt bra. Ja. Eller han borde i alla fall göra det. Nej, men han... Alltså, vi har ju mellan oss i gruppen. Vi är som syskon, liksom. Ja. Man retas lite och man skojar och sånt där. Det är inget... Alltså, så här... Ja, det kan jag faktiskt bli lite irriterat, faktiskt. När folk... Irriterat? När folk, vet det... Vissa kan ju ibland bli så här, det är ungefär som du säger så här, alltså jag hade nog inte pallat gig, så bara, jo du hade gjort det om du visste allt bakom liksom. Nej, turné. Mm. Då hade du inte, men alltså Tor har väldigt bra liv om man säger så. Han får vara med.
jävlar. Ja, det här går inte bra. Aj. Nej, men alltså så här, han är med i videos. Nej, vad händer? Ingen parkeringsbroms nästan. Finnas där. Aj, aj, aj. Du glömde en jävla massa där när du gick ur bilen till. Kan du backa ner i havet? Nu sitter vi själva här i bilen och vi kan ju bara först konstatera att Jonas och Sjön är under kritik. Ja, jag skulle säga hon är minst 20-25 lektioner kvar innan hon kan köra upp. Ja, det blir ett paket på 50 lektioner. Så det här skulle jag inte släppa ut på vägen alltså. Hon är inte redo för vägen än, men snart 50 kanske. 50 lektioner.